Jag valde att läsa Søgu och samfelagsdeildini. Jag valde att jag är för förskolevirksomheten, särskilt för politik och samfelagsvirksomheten och sociala virksomheten. Jag hade det lika spännande om det är det eller om det är sövligt. Det som gör det extra spännande och Setrinum är att uppbyggingen är tvärfaglig, som är flera grejer. Här är Søgu och politik och omsättning och socialväsen. Det gör så att jag inte bara fackliga och socialt och nekva diskussioner och gör det löjligt och spännande. Och ett av de tingene som mig var allra bäst vid samfelagsdeildini och Setrinum som höll är den hållningen som vi hade bara läsande till sökja. Det är en sån tanke alla den om att läsande skulle komma väl i kökna utbyggningarna. Och till det är lite omkurva här vi kommer ner vi. Så det var otroligt väl. Jag får igång till det sista året nu. Så det var spännande år vi började skriva serier. Och så är det så heldigt att det är stoppar parster av den grekiska verkskatlan och förskriftskifter. Här som är vi som granskar jag har. Så jag är ordentligt spänd på nästa år.